Ja, Viktor. Nu står vi redan vid starten på trean och ska åka 3 mil. Trevligt. Ja, och varmt och gott har vi, måste jag säga. Ja. Och sen snöar det nu också. 3 mil, och så leder vi med någon sekund. Ja. För Jan-Erik kanske, va? Ja. Så det är ju fortsatt i vårt tempo. Ja, vi kör så mycket fan vi orkar. Ja, det är det bästa. Tack! Ska vi nolla klockan med? Alltid bra att kunna dubbelkolla så man tagit rätt tid. Ja, man är på rätt vecka i alla fall. De backspeglarna. Tack så mycket! Tack så mycket! Det kanske går åt! Ja, herregud. Det blir kul. Det blir jättekul. Vi ser dem. Men nu har jag gula glasögon så är snön här. Det ska inte vara något problem. Det blir lugnt. 10. Inte framåt på. 5. 4. 3. 2. 1. Kör. 80. Svag vänster minus. Krön full höger. Ner 80. Svag höger 80. Svag höger över krön, lång 120. Varning, gå vänster över krön 60. Gå vänster över krön här nere, den är varnad. Krön 100. Svag höger minus 60. Medium vänster plus över krön. Till svag höger 60. Svag höger minus, full vänster, 150. Krön 120. Svag höger, nyper något och smal. 60, kort svag höger. Till krön 80, svag höger minus. Till krön 80, full höger över krön 50, varning på vänster plus. Öppna och nyper över krön, här nere. Till svag höger. 80, medium höger, nyper tvär plus 100. Varning, full vänster över lyft 40. Medium vänster minus 60. Gupp, bromsa. Där är bilen nere. Vänster halvlång ner över krön. Till medium vänster plus 40, förbi hus, kort på vänster plus. I vägskäl 120. Nej, fel! Vänster plus, gå vänster plus. 120, för vänster minus, öppna halvlång 120. Krön till K höger plus, 60. Medium vänster minus, halvlång nyper. Till svag höger, 80. Medium höger plus, öppna och nyper över krön. Till medie vänster minus upp, 40. K höger plus, öppna och nyper. Tvär minus. Till svag vänster, 40. K vänster plus, nyper över krön, 50. Tvär höger minus, nyper över krön, smalt, 30. Svag höger minus, till medie vänster plus, 120. Höger över litet krön 80. Medium vänster till tvär höger plus över krön öppnar 120. Över litet krön medium vänster 60. Gott, svag vänster varning öppen vinkel höger. Svag vänster varning öppen vinkel höger. Till svag vänster 60. Full vänster 80. Svag vänster minus 50. Tvär höger plus 30. På vänster plus 120. Medium höger minus över krön 30. På vänster plus 40.
full vänster till medium höger plus över krön, ny PK plus 60. Medium höger plus 60. Full vänster i krön omgående, medium höger minus smal 60. Medium vänster plus till svag höger, nu för tvär plus till varning på vänster minus, öppnar 50. Svag höger minus 50. Medium höger plus av litet krön 120. CNK vänster plus till svag höger, öppna och varning nu för K minus. Öppna och NPK minus, bränna. Okej. Till K vänster plus. Kings 50. Tvär vänster 60. Full höger över krön 60. Sen medium höger minus. Till medium vänster plus. Halvlång över krön 80. Medium höger minus. Kings 60. Medium höger plus 50. Full vänster över krön 150. Krön 40. Svag vänster minus, nyper något till krön 60. Svag höger minus 100. Full vänster 60. Svag höger över krön 80. Svag höger över krön 50. Vänta. Svag höger minus 100. Medium vänster plus halvlång. Kommer här nere sen. Till medium höger plus. I krön till tvär vänster plus. Öppna över krön. Och nyper medium plus 60. Och var medium höger plus till öppen vinkel vänster i vägskäl. 100. Vinkel vänster. Svag höger 100. Medium höger nu för tvär plus över krön 80. Svag vänster 80. Svag höger över krön 50. Tvär vänster minus 60. Medium höger minus till litet krön 40. Medium höger minus över krön 60. Och K vänster 60, K vänster 70. Här nere. Svag vänster minus 60. Full höger till tvär vänster plus till lyft 80. Medium höger plus över krön 150. Vinkel höger i vägskäl. Vinkel höger där nere. Ja. Till svag höger minus 80. Krön 180. Svag höger minus och nyp över krön 60. CNK vänster 60 och CNK vänster 100. Svag höger 100. Svag höger över litet krön 300. Svag vänster minus 250. Full vänster över litet krön 180. Svag vänster över krön 100. Svag höger minus 80. Svag höger halvlång ny på medium plus. Nyper medium plus här nere, 60. Svag höger minus, nyper medium plus, 120. Medium vänster plus över krön, 100. Svag höger minus, 120. Svag vänster minus till full höger över krön, 100.
höger plus 150. Medium vänster plus, varning, nyper tvärplus 200, varning, nyper tvärplus 200. Svag vänster minus över krön 150. Svag vänster, varning 60, sen vinkel höger. Sen vinkel höger, nere vid skylten. I vägskäl 50. Full höger över krön 200. Medium höger nyper. Full vänster 80. Full vänster över litet krön 180. Full höger över litet krön 100. Svag höger minus över litet krön 350. Svag vänster minus halvlång till krön 180. Svag höger minus nyper 200. Medium vänster plus 40. Medium höger över litet krön 200. Krön 60. Medium vänster plus nyper något över krön 100. Svag höger minus 100. Full höger till håll mitten över krön 80. Svag vänster minus halvlång nyper medium 60. Och bro 60. Svag höger minus halvlång nyper medium plus halvlång 500. Kom med dig fart ut nu. Nyper medium plus halvlång 500. Bra Ola, jättebra. Jaha, vad ska vi göra nu? Vänta till nästa sväng. Vad har vi där framme? Svag höger plus 100. Svag vänster plus över krön. Halvlång, varning, nyper minus 200. Nyper minus. Jag vet. Krön 150. Det är korta dubbar, vet du. Litet krön 150. Medium höger plus över litet krön 300. Över krön 150. Medium vänster plus nyper över krön 150. Nyper över krön 150. Svag höger över lyft. Öppnar 120. Håll mitten över lyft 60. Svag höger minus 60. Krön till svag vänster minus till krön, dubbelvarning 80, fartdämpare, fartdämpare nervid efter krönet till svag höger minus lång nyper. Mycket bra Ola. Svag höger minus lång nyper 250. Svag vänster minus, nyper över krön 50. Svag höger lång, nyper medium plus över krön 100. Svag vänster 180. Krön 60, svag höger, nyper något 120. Medium vänster 100. Tar du medium? Ja, medium vänster. Svag höger minus 60. Full höger 180. Svag vänster plus halvlång 100. Medium
medium vänster öppna halvlång och lucka. Medium vänster öppna halvlång och lucka. 500. Där har vi kunnat ha färre fart. Ja. Svag vänster minus 300. Svag vänster extra lång 150. 7,5 nu på femman. Ja. Medium höger minus 250. Varning, svag höger till medium vänster minus före huset. 180. Medium vänster, jaha okej. Okay. Ja, medium vänster minus. Det var något nytt. Sen medium höger plus, halvlång nyper något, 100. Medium höger plus, 250. Svag höger, 100. Medium vänster, minus 40. Full höger, 120. Medium höger, plus 50. Medium höger, plus till. Medium vänster, 80. Svag vänster, minus 60. Och sent tvär vänster, 60. Där vänster nere, 60. Medium höger plus, 80. Svag höger minus, 120. Full vänster, 250. Litet krön, medium höger där borta, 30. Medium vänster plus. Medium höger. Ja, 30. Medium vänster plus, 80. Kort medium höger plus till medium vänster 50. Medium höger minus nyper 50. Svag vänster 80. Full vänster 250. Medium vänster plus över krön 100. Tvär höger plus 40. Svag vänster 100. Full höger över krön 100. Tvär vänster plus 80. Tvär höger minus till K vänster 80. Mål till svag vänster minus halvlång 60. Tvär höger. Och stopp. Ja men du, nu gick han inte på 3. Nej, det gick på honom va? Jag tror att han inte gick på 3. Det här ska du kolla medelhastigheten på. Ja. Jag tror faktiskt att vi har rätt så hög med en sucka med. Ja, det tror jag. Jag har aldrig i hela mitt liv åkt så mycket på femman. 12. Under 17, men. Tre mil under 17, ja, det är bra. Ja, nu fick 100 hästar ni jobba. Hej då. Hej då. Det var läge att titta i backspegeln. Nej. Det behövde vi nog inte göra. Det kan du vara lugn med. Ja. Har du något att dricka här någonstans? Ja, alldeles strax. Tesla. Är det Mikael som är ute? Håller batteriet upp hit. Ja, just det. Nu ska vi stänga av den. Går den? Ja, det gör den.